Precis som många andra språk har svenskan hårda och mjuka vokaler. De hårda vokalerna är A, O, U och Å. Och de mjuka vokalerna är E, I, Y, Ä och Ö. Vad gör de speciella? Våra hårda och mjuka vokaler är speciella för de bestämmer hur vi uttalar till exempel C när C placeras framför våra hårda och mjuka vokaler. Låt oss se hur C uttalas då. Vad händer med C när vi sätter det framför en hård vokal? När vi sätter C framför en hård vokal uttalar vi det som K. Vi får alltså K, K, Q och K. Om vi använder ord som exempel istället får vi alltså camping, coop, kupp och collage. Ja, jag vet att collage stavas med C-O, men i detta fall uttalar vi C-O som K. Så collage är det närmaste jag kan komma till K. Det finns inga ord i svenskan vilka börjar med C-O. Hade det funnits det hade de med stor sannolikhet börjat med uttalet K. Man kan dock aldrig vara säker för det kan alltid finnas undantag. När vi sätter C framför en mjuk vokal uttalar vi det som S. Vi får alltså C, Si, Sy, Sä och Sö. Om vi använder ord som exempel får vi centrum, cider, cykla och tyvärr finns det inga ord i svenskan vilka börjar på Sä eller Sö. Hade dessa ord funnits hade de med stor sannolikhet börjat med uttalen Sä och Sö. Man kan aldrig vara säker för det kan alltid finnas undantag. Låt oss öva detta. Här har jag 7 ord. Det enda du behöver göra är att säga varje ord efter mig. Så låt oss börja. Ord nummer 1. Kafeteria. Coop. Curaçao. Kåda. Centrifug. Cirka. Och det sista ordet är cyklon. Jag är säker på att du gjorde ett utmärkt jobb och du kan alltid öva detta ett par gånger. Dessutom vill jag säga att jag känner till ett undantag på denna regel. Aha! Nämligen ordet curling, vilket vi uttalar som curling och inte något annat. Slutligen vill jag ge dig en egen övning du kan göra. Jag vill att du skriver upp bokstavskombinationerna K, Q och K. Och tänk på att O även kan uttalas som O. Så uttalet K är också möjligt. Sen skriver du upp C, Si och Sy. Och sen skriver du upp egna ord vilka börjar med dessa bokstavskombinationer. Och sen skriver du upp de orden i kommentarsfältet under den här videon. Om du tyckte att denna video hjälpte dig, ge den en tummen upp och prenumerera på min kanal. Se även denna serie från början. Nästa fredag är jag tillbaka med en ny video i min LGBTQ+-serie.
Tills dess vill jag bara säga 3 saker. Tack för att du tittade. Ha en underbar dag och hej då!